Hur kan man förbereda sig för en, tror jag, väldigt turbulent framtid som vi är på väg in i? Jag tror att en ledstjärna för att liksom stå bättre rustad för framtiden är att vara mer resilient, att bygga ett mer resilient samhälle. Och resiliens är ett ganska nytt begrepp i det svenska språket som man kan översätta med ungefär förmågan att stå emot och anpassa sig till störningar, kriser, chocker. Och det här begreppet kommer från naturvetenskapen från början, där man har använt det för att beskriva olika ekosystem, hur väl de klarar av att anpassa sig till olika störningar. Det kan vara liksom en skog som drabbas av ett insektsangrepp eller vad som helst. Och vissa ekosystem kollapsar när de utsätts för den här störningen, medan andra står kvar, lyckas anpassa sig eller stå emot den här störningen. Och då säger man att det här senare är ett resilient system. Och det här kan man då överföra i mer som sociala system till samhället. Och framförallt använda då i kristider. Hur kan vi göra oss mer resilienta? Jag tror att det finns som oändligt med arbete här att göra. Man kan konstatera att i det svenska samhället så har vi konsekvent monterat ner vår krisberedskap ju närmare vi har kommit kriserna. För 20 år sedan så hade vi en ganska bra krisberedskap, men i takt med EU-inträdet och sådär och idén om att fria marknader kommer lösa saker och ting så har vi monterat ner det där. Vilket gör att vi har ett rätt sårbart samhälle faktiskt. Jag tror att de flesta åtgärderna kommer man behöva göra på ett liksom samhälleligt plan, men man kan göra ganska mycket själv också för att bygga resiliens i sitt eget liv. Och om jag skulle ge tre tips på hur man kan bygga resiliensen i sitt eget liv så skulle det vara att 1. Börja prata om de här sakerna. Prata om den oro som man kanske har över framtiden eller klimatkris eller ekonomiska kriser och sådär. Med sina vänner och framförallt folk som man har runt omkring sig. För det ökar den som mentala beredskapen och gör att man den dag som det inträffar någonting som avviker från det normala så står man inte helt handlingsförlamad utan man har liksom någon sorts idé om vad som man skulle kunna göra. Och det här leder också in då till mitt andra tips som är att samarbeta med andra. Alltså genom att börja prata med folk runt omkring sig så bygger man sociala nätverk, man liksom organiserar sig med i sitt lokalsamhälle för att kunna stå emot störningar, chocker på olika sätt, på ett helt annat, ett mycket mer effektivt sätt än om man är själv. Och det handlar inte bara om att ta hjälp av andra, det handlar också lika mycket om att kunna hjälpa andra, veta vem som kanske behöver hjälp i ens hus om det plötsligt blir ett långvarigt strömavbrott eller sådär. Och det tredje konkreta tipset här är att fundera över liksom hur beroende man är av storskaliga system och kanske framförallt på matområdet så finns det mycket som man kan göra. Alltså idag så importerar vi mer än 50% av den maten som vi äter i Sverige från andra länder. I en storstad så importerar vi kanske 98% från liksom andra regioner än den ena regionen, vilket gör att blir det en störning någonstans i den här som de här långa kedjorna som livsmedelssystemet består av så slår det mot oss ganska hårt och ganska fort. Hur kan man göra sig lite mindre beroende? Hur kan man till exempel kanske producera lite egen mat på sin balkong eller sin odlingslott eller i sin trädgård eller på sitt fritidsställe eller tillsammans med andra på en övergiven plats i staden? Hur kan man på detta sätt bygga liksom en resiliens för själva matförsörjningen? Jag tror att alla de här grejerna kan låta som kanske lite futtiga liksom i förhållande till de kriser som vi står inför. Men det är en början och det är ett sätt att liksom få igång den här processen att bygga resiliensen som jag hoppas kommer att sprida sig till större delar av samhället.